avsnitt. Det där behövs, kan jag säga. Ja. Det där behövs. Snart, jag säger bara, snart är det över. Det är skarpt läge nu. Och då gör vi precis som du sa på träningen. In med fetmagen. Ja. Ut med bröstkorgen. In med tummen. Och så håller in med tummen? Nej, fel fan! Fel hård! Fel hård! Erik, är du med då? Ja. Ja, tack. Ja. Hör nu. Och så har vi takten då. Vad är det du säger? Ja, jag hör inget mer. Säg hej, god dag, hur står det till med damen? Säg vill du inte sitta upp på ramen? Jag bjuder på kustbomen, välja som vill. Gå på upp och häng med. Nu ska vi gå en sväng i parken och titta. Slantar har jag så nu kan vi hitta. Det ska vi kan rulla på en citronin. Och kasta in. Vi gråter inte mer, men det går säkert till. Innan solen går ner.